Ja, så det här är enkla ribbor gjorda av sjöis. Och de är stämda så att vi har fått försöka få en ungefärlig jämn tjocklek på dem. Givetvis är det inte jämnt på alla ribbor, men så att varje bit är ungefär jämn tjock. Och sedan så stämmer vi dem genom att anpassa tjockleken och längden så att vi får rätt frekvens. Och den ungefärliga längden beräknar vi först från en ekvation som helt enkelt utgår från ljudhastigheten i isen. Anpassat lite på grund av att den här isen inte är helt ren. Och efter att vi har skurit, så att säga sågat upp de ungefärliga måtten, så filar vi ner och raspar ner tills vi får ungefär den rätta frekvensen. Ja, och sen får vi se hur det låter då. Så att frekvenserna hinner ändra sig från det som det var för några timmar sedan. Så vi hör två stämt.